I do. Okej, kör du då? Ja. När vi hoppar ur nu, bara smälla till. Ja, men det ser ju... Nu ser det ju... Snyggt ut. Hallen är ju helt rak nu, så att... Nej, det ser väl ganska bra ut. Ja, väger den pallen? Ja, du vet, det är nog vad som står här med den enkla. Så nästan ut som bromsen ligger på. Ja, okej. Okay. Lycka till. Hej, hej.